kommer så du tar missa nästa bostad också. Så, det är fredag kväll och då kör vi ett avsnitt med lite fulöl på Kurbers YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Vi ska dricka en svensk klassiker. Jag har nog inte druckit den här, eller vad jag minns. Jag har druckit folkölen den här. Alltså det har jag gjort när jag var 18 år, så man, det är typ det man kunde dricka. Och så har man druckit lättöl, men jag tror inte jag har köpt den här på 5%. Jag vet inte, jag tror inte det. Så jag är noob. Och jag ska vara ölkanal, jag har inte druckit den här. Jag dricker bara andra, jag dricker bara fin öl, vet ni, dyr öl. Jag ska testa Pripps Blå. Den har funnits med länge. Den ägs utav Carlsberg idag. Men de startade, jag tror att de började sälja 1954. Så startade de det här bryggeriet. Men den här har ju typ anor från 1828. Det är så. Pripps Blå satte segel 1828 när göteborgarna Johan Albrecht Pripp började brygga sitt eget öl efter att ha blivit inspirerad från resor till Tyskland med genuin bryggartraditioner. Har Pripps Blå bevarat en förfinad sin höga kvalitet till dagligt ljus och friskt öl. Inspirerad från resor till Tyskland. Och det här kostar 14,10, så vi säger 15 kronor. Det är billig öl, alltså det är billig öl, du får mycket öl. Det är fan i mig en halv liter öl, så det är inget fel där. Bäst före 10.08.2024. Ganska färsk. De här ska ju inte lagras alls, så det är billigt. Luktar mäsk. Pripps Blå, den har ju funnits med länge och alltså, jag tror att det är Sveriges mest kända öl, skulle jag vilja säga. Jag kommer ihåg reklamen på 90-talet, 94, 96, 97, 98. Det var nostalgi för mig. Då var man typ 10 år gammal. Då så, vi häller upp. Ljus, fin. Jajamän. Jajamän. Oj, vad tog kolsyran vägen? Kolsyran försvann helt. Tur att det finns skumkrona kvar. Det låter som att den inte kommer försvinna jättefort, men den försvinner. Kolsyran försvann helt. Fattar ingenting. Kan den vara för kall? Jag vet inte. Jag har verkligen haft den. Den här är verkligen kall. Fixa kameran lite. Den är verkligen kall. Kylskåp. Strax under kylskåpskall. Ja. Ljus, fin. Den är filtrerad. Men det ser ut som att den har partiklar i sig ändå, alltså. Så är den verkligen filtrerad då? Jo, men det måste den vara. Jo, men den är filtrerad. Men man ser det finns ju lite. Det doftar. Alltså va? Det doftar konstigt. Det doftar papper. Det finns papper bland malten. Ja, halm och citrus. Det är typ det, halm med lite citrus. Ja, jag är sugen på Pripps Blå, så vi får se om den går upp i rang. Vi kör, skål. Och grejen är, alltid väljer jag ut öl som jag är väldigt sugen på just nu. Så att det här är inte så här, shit, fan jag är sugen på en IPA men jag tar en lager. Och då blir det dåligt betyg för lagen, utan jag är sugen på en lager.
Vi kör, skål. Alltså, det är en riktig alkisöl, men det är inget fel på den här. Den har mycket maltighet, mjuk malt, rund malt, söt malt, ljus malt. Brödigt, väldigt brödigt, knäckebrödigt, mycket bröd, vit bröd, ljus bröd. Mycket halm. Och så har den här lite lätta citrusen som finns där. Bra mouthfeel, bra tyngd. Kolsyran är nästan... Den är riktigt bra faktiskt, kolsyran. Jag tycker inte om öl som har för hög kolsyra, utan de ska ha... Den ska vara kolsyrad med små bubblor. Och den här verkar ha det. Ni ser ju, det är liksom... Det syns inte som att det är någon kolsyra, men det är det. Det är verkligen det. Verkligen, jag måste säga så här att kolsyran är perfekt på den här. Det här är som en draft. Ni ser ju, det är knappt någon kolsyra, men när den kommer in i munnen, då bildas det kolsyra. Mycket kolsyra, inte för mycket. Jag skulle vilja säga medel. Medelkolsyra med små, fina, trevliga bubblor. Så den får en väldigt fyllig mouthfeel. Blir len, den blir tung. Den är inte så dålig som jag trodde den skulle vara faktiskt. Och jag var faktiskt sugen på en Pripsblå. Jag var sugen på en lager. Den påminner mig om en tysk Dortmunder. Så det är gott. Bäskan är väl lätt medelbäsk. Men den är väldigt simpel på alla möjliga sätt. Och jag förstår att en del hatar den här formen av ölen. Och så förstår jag varför en del faktiskt hyllar den här ölen. Jag gör det verkligen. Det är inget fel på den här ölen alls. Jag tycker att den är bra. Den smakar ju som att den ska drickas när man är törstig. Den ska drickas till maten. Du kan äta chips. Du kan supa med den. Du är törstig. Du har varit ute. Det har varit soligt. Du har kommit hem efter promenad. Det här är en bra öl. Den påminner mig lite om en nice draft öl. Med bra fyllighet. Och för att vara den här formen av ölen, så är den här faktiskt för mig bättre än Norrlands guld. Norrlands guld är mer maltig, tycker jag. Och sen är Norrlands guld mera... Jag ska inte sitta och snacka skit om Norrlands guld sådär. Men jag tyckte att den här var väldigt bra i mouthfeelen. Väldigt bra i mouthfeelen. Den får sådana här honungskaraktärer och sådär. Brödigt. Absolut. Skittråkig öl. Men 5%. Jag skulle nästan säga att det är nästan perfekt. Den här kan nästan gå upp lite i procent. Vi ser 5,2, 5,3. Där går också. Men 5%. Jag tycker den här är... Den är klockren. Den här är bra. Den mättar mig nu. Jag känner att jag inte vill dricka mera... lageröl. Jag börjar bli mätt på den. Så det räcker med en halv liter av den här för mig. Jättefin. Klassisk svensk öl. Ägs av Carlsberg idag. Kostar inte alls mycket pengar. 15 spänn. Det måste man ta in i beräkningen. Så vad har vi för fulöl som den här kan jämföras med? Sofiero. Den tycker jag ändå är ganska okej. En Sofiero, det är liksom en 2,75, en 3. Norrlands guld, 2,5. Falcon, 3,5. Falcon Export, 3,5. Den här är lite så här på Falcon-nivån. Men mera... Jag föredrar Falconen. Den är liksom mera... Falconen är lite mera som Carlsberg Export.
Den här ägs av Carlsberg, så de har ju såklart fingret i. Men den känns ju bra alltså. Den är billig. Den passar perfekt till mat. Jag tycker den är nice. Jag har gett lättölen en 2. Så vad ger jag exporten? Vad tror ni? Vad kommer jag ge exporten? Jag har gett lättölen en 2. Det är ganska lågt, men det är ju en lättöl. Men den här är faktiskt... Jag jämför nu bara den här med andra lager. Jag jämför den här bara med andra lager. Ljusa lager. Så jag jämför den med andra ljusa lager. I samma stil, samma range. Jag jämför inte den här med lättölen. Jag jämför inte den här med en 6-procentig öl. Utan den här... Jag jämför den med sin egen kategori. Så gott jag kan. Självklart den här jämför jag med 5-3-or, 4-5-or. Och sånt där. Men det är ju ungefär samma kategori. Jag tycker att den här är bra. Jag får inte kvällningar. Den har rena smaker. Den är på draftnivå. Och när jag menar det är liksom att den har jättebra drinkability. Jag älskar när den inte är så högt kolsyra att det börjar skumma sig i magen. Det här är ju perfekt. Ibland vill man stoppa ner en sån här bara för att se hur mycket kolsyra det är. Det är perfekt, den här är perfekt. Och så ska man hälla upp den ganska kraftigt så att kolsyran inte hamnar i magen utan det kommer ut i glaset. Skumkronan är ju ingenting att hurra efter. Lacingen, ja, den drar ju sig ner efter glaset, men jag tycker att den är bra. Vad får den för betyg? Det är ju en tråkig öl, men nu jämför jag den här med andra lager. Jag kommer ge den en... Jag tror att jag ligger på en 3.25. Jag vill nog ge den 3.25 på grund av först och främst priset. Sen har den här draft-karaktären. Det känns som att jag har hällt upp den här ölen från ett fat. Den har faktiskt bra kvalitet för att komma från den här burken. Jag gillar brödiga smaken. Det är ju en maltig öl. Det ska de här vara. Det här är ju helt rätt i stilen. Men det finns bättre öl där ute. Då tycker jag att tyska pilsner kommer. Då börjar tyska pilsner. Det är de som liksom drar upp de här ölen till 4. Men en 3.25. Där ska jag kunna landa. Men man vet inte. Efter att jag har druckit den här och så jag kanske blir sugen på den igen. Om jag blir sugen på den igen om ett tag. Det är också pluspoäng. Om jag blir sugen på den någon gång i sommar och tänker fan jag ska ta en Pripps blå. Det är gott. Det är pluspoäng. Att köpa samma öl igen är pluspoäng. Det betyder att det är någonting de gör som går bra, som går hem. Så att det är inte bara priset alltid utan det är också det som lockar dig. Varför köper du just den? Så den skulle kunna få en 3,5 till och med. Men jag ger den 3,25 får den utav mig. Så att det är ett bra betyg. Det är ett välgodkänt plus. Det trodde jag inte att den skulle få faktiskt. Det är härligt, kul. Pripps blå, bra öl. Bra öl faktiskt. Det här är en bra öl. Jag är en Pripps blå människa har jag förstått då. Jag har märkt att ölen som Carlsberg äger är de ölen som jag föredrar. Jag föredrar de ölen som Carlsberg faktiskt äger. När det gäller fulölen, för de äger väldigt många fulöl. De äger Falcon, Pripps blå. De äger en hel del öl som man inte tror. Men det var allt för mig. Tack för att ni tittade. Bra bira, 3.25. Väl godkänt minus. Vi ses, ha det bra. Skål.